Det är ju i och för sig det enda han gör. Om han spelar. You scrub. You fucking scrub. Det var fan svettigt att köra till Ola Hillegård efter alla Dodgeball-matcher. Fan svettigt att köra kring över hela gården och ställa och så tar han oss allihopa. That is why he is the Black Panther. De går jävligt många men inte. Du är nog, ja, jävlar, du är själv där. Ja, ja, jävlar, jag uttryckte mig jävligt konstigt där. Jag menade att de gick upp i mitten, men det sa jag inte, fuck. Oh, fuck, nu dör. Oh, nej!
Hey!
Shit, guys!